Hejsan, hejsan. Idag så tänkte jag skulle prata lite om bästa MLM, direktförsäljningsföretag att jobba med 2024. Om du är ute efter en ny möjlighet att kunna tjäna en extra inkomst. Jag vet ingen som inte behöver eller vill ha mer pengar. Varför jag tycker att det här är den bästa möjligheten, bästa MLM-företaget att jobba med i 2024, det kommer du att förstå när vi har gått igenom den här videon. Och jag börjar med att visa lite från Business for Home. De har ju alla nätverksföretag, MLM-företag listade och branschen är ju enormt stor. Och försäljningen totalt i alla dessa MLM-företag är 250 miljarder kronor. Så som du förstår så är det en riktigt, riktigt stor bransch. Och jag tänkte att jag skulle visa lite grann här. Vi har någonting som heter Pools här. Och den här Poolsen, eller undersökningen, den är ju ganska precis avslutad. Och även här så blev alltså mitt företag, Livgood, som jag jobbar med, röstat fram som nummer ett av de topp 50, så är de nummer ett efter nästan 18 000 röster, vilket ju är grymt bra. Och jag vet inte om du är som jag, men i alla fall så är det väldigt lätt att bli. Jag blir väldigt lätt triggad och tycker det är kul varför jag kände en gång för länge, länge, länge sedan, 30 år sedan när jag började i network marketing, så blev jag väldigt triggad av att man kan tjäna så mycket pengar som man kan göra i den här branschen utan att till exempel ha någon speciell utbildning. Och jag ska dela en annan bild här så att jag vet vad jag ska säga när jag ska prata igenom. Som sagt var, den här industrin är helt gigantisk och jag blir jättetriggad för jag slutade skolan efter nian. Jag har utbildat mig mycket i vuxen ålder. Jag har utbildat mig som massageterapeut, instruktör i spädbarnsmassage, hälsocoach, hälsokostvägledare, business coach, marknadsföring, mindset, attraction marketing. Ja, jättemycket utbildningar i vuxen ålder. Men för 33 år sedan när jag började med Tupperware som var mitt första så hade jag alltså inga andra utbildningar än mina massageutbildningar som jag hade då tagit efter jag blev vuxen. Ung vuxen ska man väl säga jämfört med nu. Och med det företag som jag jobbar nu så är det enklare än någonsin att lyckas skapa en bra, återkommande och passiv inkomst. Även om man inte tycker om att rekrytera. Så om du har jobbat i network marketing, direktförsäljning tidigare så vet du att livlinan i branschen är ofta att man måste rekrytera. Hos oss så måste man inte rekrytera utan man har möjlighet att bygga upp en återkommande passiv inkomst även om man inte tycker om att rekrytera. Men det är klart, ju mer man jobbar själv och ju fler medlemmar man själv kan anskaffa och rekommendera till, ju mer pengar har man möjlighet att tjäna och desto fortare går det. Men vi har inga krav om att vare sig köpa eller rekrytera. Men som sagt, det finns inga garantier, ger inga garantier om inkomster. Den här videon är bara för utbildande syfte och inkomster beror ju alltid på sin egen aktivitet. Och kanske det är någonting helt annat som gör att du vill jobba med network marketing, men jag är helt säker på att någonstans inuti dig har du någonting som triggar dig, någonting som driver dig, som gör att du vill ändra någonting i ditt liv. Och network marketing är det enda sättet jag ser där man kan skapa en bra återkommande passiv inkomst, man kan skapa en bättre framtid för sig själv och sin familj, kunna bli skuldfri, ha ekonomisk frihet och ekonomisk trygghet utan stora dyra investeringar eller väldigt bra utbildningar. Så jag tänkte att jag skulle prata om några punkter om varför det är så många som blir med och joinar i Livgood nu. Vi är inte ens ett år gamla nu när jag pratar. Vi blir ett år gamla i denna månaden. Och varför är det så bra här? Därför att du har inga stora dyra startpaket. Vi har stora paket, men allt är helt frivilligt. Det finns inga krav om att köpa produkter eller startpaket alls. Utan man betalar en engångsavgift på $40.
Så man blir en affiliate och sen så betalar man 9,95 kronor, nej dollar, per månad i medlemsavgift. Du kan alltså bygga en global business för 9,95 per månad, cirka en hundralapp om du är i Sverige eller Norge. Det är ungefär detsamma, lite drygt 100 kronor i månaden. Utan som sagt vara att köpa några startpaket, inga dyra tvångsköp eller autoships varje månad. Du har möjlighet att tjäna en passiv inkomst som jag sa utan att rekrytera. Och vi har en massiv duplicering i Livgood eftersom allt är satt i system. Nu är det lite olika teamen i våra team. För alla i hela företaget får färdiga landningssidor som man då kan dela. Och man har sin egen backoffice och har en egen webbshop. Så att allt är väldigt enkelt att duplicera. Inga krångligheter överhuvudtaget. Men i våra team så får du också manus till alla olika stadier av din prospektering. Från att hur ta kontakt med människor, hur kan man återkoppla, hur kan man återkoppla med flera, hur kan man göra om någon ghostar dig, att inte de svarar, vad kan du säga då? Allt sånt får du manus på. Du får utbildning i sociala medier, marknadsföring. Du får coachning på Messenger av mig. Om du till exempel har ett samtal med ett prospekt och så sitter du lite fast, du vet inte hur du ska svara. Skickar du en skärmdump till mig så hjälper jag dig hur du kan svara. Du får också, om du vill, så självklart, hot seat coachning varje vecka. Vi har teammöte en gång i veckan varje tisdag kväll. Och då kan du få coachning där på vad du specifikt behöver just där och då. Du får hjälp att sätta mål och du kan också jobba tillsammans med mig på Zoom 4 dagar i veckan. En timme varje dag för att få hjälp och kanske struktur. Men det är helt valfritt. Men här har du i alla fall möjligheterna. Och vem som helst kan lyckas här. Helt 100%. Vem som helst kan lyckas i det här företaget. Och vem som helst kan också bli Diamond. Det är jag helt övertygad om i det här företaget. Och som det är nu så har vi slagit rekord i hela branschen med 1 miljon medlemmar inom ett år. Det har aldrig någonsin historiskt hänt i något nätverksföretag. Och om vi jämför med lite olika andra företag så Facebook till exempel, det tog Facebook 10 månader att nå sin första miljon medlemmar och det är gratis. Vi har en 9,95 dollars avgift och har ändå nått 1 miljon medlemmar på 1 år. Det tog Twitter 2 år. Det tog Netflix 3,5 år. Ja, flera olika, jag har inte alla tal i huvudet, men det är helt unikt och vi skriver historia i hela branschen. Och vi har just nu öppet 213 länder. Vi har lager i USA och i Tyskland och flera på gång, bland annat Nigeria. Och vi hoppas ju också nu att det ska så småningom komma ett lager i Thailand. Och personligen så har jag på 4 månader som jag har varit med i Livgood och jobbat med dem, har jag team i Sverige, Norge, Portugal, Malta, USA, Swaziland, Thailand, Holland. Ja, jag kommer inte ihåg alla, men i alla fall på 4 månader, det har aldrig någonsin hänt i hela mitt liv i nätverksmarketingbranschen att det har hänt. Och vi har ungefär 4 000 rankups varje vecka. De flesta företag har kanske 2, 3, 4 rankups i månaden. Vi har 4 000 i veckan. 30% av alla våra medlemmar rankar upp till första ranken sin första vecka och har då redan fått tillbaka pengarna man investerade. Sen är allting bara plus. Plus att man sparar, det har jag inte skrivit här, det har jag tydligen glömt, men i alla fall mellan 50 och 75% lägre priser på premiumprodukter än andra företag med liknande eller sämre standard än vi har. Vi har GMP-standard på allt, det är non-GMO på allt. Vi har på det går ha ekologiska USDA Organic Certified produkter. Extremt hög kvalitet och priser som då ligger mellan 50 och 75% under alla andra. Så vi hjälper människor att spara pengar på produkter man redan använder eller skulle vilja använda, men inte har råd, därför att hälsa är det viktigaste vi måste ta hand om hos oss själva. Du får som sagt vara en kort video på 6 minuter som gör hela jobbet åt dig. Vill du titta på den videon, du inte har sett den, så titta i beskrivningen här så länkar jag till en sån kort video. Och det är en precis likadan video som du får om du väljer att bli en affiliate-medlem
önskar att tjäna en extra inkomst och skapa en ny framtid för dig och din familj. Jag har 6 olika sätt att få betalt på, vilket jag har beskrivit i en annan video. Och som du kanske förstår så är det här det absolut bästa MLM-företaget att jobba med 2024-2025. Och vi räknar med att inom 2-3 år har vi 5-6 miljoner medlemmar. Så du har möjlighet att vara med helt från början, från den första miljonen, och det är helt unikt. Så om du som sagt var är nyfiken och vill veta mer, så är du välkommen att ta kontakt med mig. Titta på videon, lägg in ditt namn och ditt e-postadress, så får du en mini backoffice där du kan titta lite mer på produkter och priser och allt. Så hörs vi av om du skulle vilja veta mer om hur du kan jobba tillsammans med mig. Hej hej!